jag känner ju en farbror som har varit. Känner du en farbror som har varit där? I läroverket ja. Eller var då? Och buss hela tiden. Jaha, vad skojigt. I London finns det en drottning som regerar. Och vad finns det mer i London, tror ni? En giral. Vad sa du? En giral. En gran. Det finns väldigt många gamla fina hus och kyrkor och museer. Mm. Och så dricker man te där också. Så det heter vi... inte museer, det heter museum. Ja, ett museum. Mm. Men flera museer heter det väl? Nej, ett museum och flera museum. Ja, det är det jag hade ju sagt det så. Och så dricker man te mycket där. Och så har man klubbar där bara herrar får vara med. Så jag tror att om vi kom dit allihop så skulle bara Johan och Hans och jag få gå på klubbarna. Ja. Vet ni vad man gör där då? Dricker te såklart. Ja, det gör man. Bara te. Kanske dricker annat också. Och så sitter de och röker otäcka saker. Ja, men det är husen gjorde det där te eftersom de är det bara tycker... dricker te och te och te och te. Hörrni, sen finns det en stad de som heter... De äter snus. Ja, så flyttar man sig över Engelska kanalen, då kommer man till Paris, till Frankrike. Och Paris, det har ni också hört talas om. Mm. Ja. Det var ett program i radio som hette som var om Paris. Var det det? Ja, förut. Mm. På klockan tre. Jaså. Nej, på klockan två. Ja, det kan hända. Där äter man mycket god mat i Paris. Och de dricker inte te där inte. Jo, det gör de. Nej, det har ju skönt te. Vad tror ni de dricker? Ja. De äter ris. För de bor i Paris. Jaha. Det var... rimmar. Ja, det var ju lustigt. Du får ett brev imorgon. Men de brukar dricka vin rätt mycket. Du får ett brev imorgon. Och i Paris, finns det högsta tornet i hela Europa. Det heter, ja, det heter Eiffeltornet. Det heter nästan så, det heter Eiffeltornet. Ja, det har jag hemma. Ja, har du det? Ja, Maria, ett litet, så här litet. Ja. Det är inte så stort. Vet ni vad huvudstaden i Italien heter? Italien ligger längre söderut i Europa. Den ligger där. Italien ser ut som en stövel. Ja. Får se. Ja. Huvudstaden i Italien, det är där. Där går den ner. Ser ut som en stövel. Huvudstaden heter Rom, heter den huvudstaden. Ja. Och där finns det gamla ruiner. Och där bor påven. Och sen ska vi flytta oss upp till nästan till våra trakter. Då kommer vi till Danmark. Det ligger... mitt emot Skåne. Ja, mitt emot Skåne ligger Köpenhamn. Mm. Men och det vi pratar om Kurres Mack och inte om jordglob. Ja, men han frågar. Ja, men du vet ju hela tiden är det Kurres Mack som frågar om det här och då svarar jag honom. Ja. Och Tivoli i Köpenhamn, har ni hört talas om det? Mm. Ja. Nej, det är inte Köpenhamn mitt emot. Det är vad heter det nu? Danmark mitt emot Skåne. Mm. Ja. Mm. Och Köpenhamn ligger i Danmark. Danmark, det är en av våra grannar, där vi gärna tar en stund och stannar. Danmarks största delar, de är ju tre: Själland och så Jylland och så fin det är. Danmark, det är Köpenhamn, där finns både dräng och pige. På Amalienborg bor det kungelige. Att ta sig över dit tar ej någon längre stund. Man bara åker färja över Öresund.
Köpenhamn, det är en trevlig stad. Mm. Och det sa Kurismak när jag hade berättat allt det här för honom. Jag frågade honom, vilken stad skulle du vilja fara till av de här? Och då sa han att först så vill jag nog åka till Köpenhamn och gå på Tivoli. För det låter allra roligast. Så när jag börjar min världen runt resa, så sa Kurismak, då börjar jag med Köpenhamn. Det var rätt förståndigt av honom. Mm. Min mamma och pappa har varit i Köpenhamn. Och du kommer nog snart att få åka dit också. Tror du inte det? Min mamma och pappa har varit där och sett på sjö. Hästar. Sjö? Hästar! Jaha. Och så finns det en liten sjöjungfru som sitter vid stranden. Och henne högg de huvudet av för en tid sedan. Men hon har fått ett huvud igen. Ja, det var en staty bara. Så det var ingen levande människa. Som väl var. Ja, Köpenhamn är huvudstad i Danmark. Men vet ni vad huvudstäderna heter i Norge? Den heter Ost. Nej. Oslo. Oslo heter den. Ost. Ja, Osto. Osto. Vad tror ni den heter i Finland? Det börjar på Helsing. Helsingland. Nej, det här slutar på Fors. Helsingfors. Ja, Helsingfors heter det. Och det är trevliga städer de också. Och så finns det ett land som hör till Norden också. Den heter Island. En ö långt upp i norr. Och Grönland. Och den stan är så svår att säga så jag kan knappt säga det själv. Nu måste jag ta sats. Reykjavik heter den. Reykjavik. Det är de huvudstäderna. Hej då, så Kurismak. Nu så vill jag inte lära mig mera för idag, men jag hoppas jag får lära mig mera en annan gång om någonting annat. Och så försvann han och lät bli att kräfsa mig bakom örat och så kunde jag somna igen i min stol. I den där gröna stolen. Mm. Så går det fort att åka runt vårt jord. Men efter